Är det något en riktig teknikanvändare inte kan leva utan idag så är det väl nätverk. Samtidigt är det någonting som orsakar mer frustration än mycket annat. Vi har hittat in här hos TP-Link som visar upp lite olika produkter som bör kunna hjälpa oss i det här med nätverken. Både hemma och givetvis kontorslösningar. Det vi har tittat på lite närmare idag är deras nya TP-Link H5 Kit. Det använder en teknik som man kallar hybrid wifi eller hi-fi. Och vad det här handlar om, det är en router som ni ser här, trådlösa antenner, så den har då givetvis stöd för trådlöst nätverk. 802.11n är det som gäller, så det här är alltså inte en AC-router. Och det är då anledningen till detta är att det här är deras första produkt med den här hi-fi-tekniken. Som vi ser här bak till så har vi ett antal LAN-portar och WAN-port också givetvis. USB-port som vi förväntar oss på en router och sen då en strömkontakt. Och det intressanta med den här strömkontakten är att den använder sig av en power over ethernet lösning. Så att i den här routern så kan du även då skicka trådlöst nätverk över elnätet. Och det här är ju ingen lösning som är ny i sig, just det här med powerline networking. Men det TP-Link har gjort här är att baka samman det här med wifi på ett ganska intressant sätt. Man skickar nämligen med en extender, hybrid wifi extender i det här paketet som då har dubbla ethernetportar. Den har även en integrerad wifi sändare så att du plockar då nätverket över elnätet, pluggar in den här i en vanlig AC-adapter, eller förlåt, i ett vanligt vägguttag och har då antingen så du kan koppla in två stycken datorer med ethernet eller köra då med trådlöst nätverk också. Så att det blir lite av en trådlös accesspunkt och repeater och drar då nätverket över elnätet och skapar ett nytt trådlöst nätverk i ett annat rum. Och det går då att trycka in flera sådana här pluggar i olika rum i huset så att du kan bredda ditt nätverk på det sättet. Det som är lite spännande med den här lösningen också är att man har en liten synkknapp här på sidan som man kan trycka in för att synkronisera den här lilla adaptern till routern så att när du ställer in ett SSID för huvudnätverket, det trådlösa, så ställs det även in till samma då på de här pluggarna som är inkopplade i huset. Så att du behöver bara ändra en inställning så ändras alla de trådlösa nätverken. Och återigen här så är det 802.11n som gäller, runt 600 megabit per sekund i datahastighet och över elnätet så är det då begränsat till 500 megabit per sekund som är ungefär vad vi kan förvänta oss av de flesta powerline-lösningarna idag. Sen hur det fungerar, det beror givetvis på ditt elnät, ditt hus och så vidare. Men en ganska intressant lösning tycker vi för de som har nätverk hemma men som känner att man kanske inte får den här täckningen man vill ha över hela huset eller som sagt som vi pratade om tidigare, kontorshuset. Den här lösningen kommer att dyka upp ganska snart i Sverige och prislappen då där vi pratar router plus en sån här extender ligger på 1200-1300 kronor. Så att för de som vill få sitt nätverk spritt över hela huset på ett smidigt sätt så kan ju det här vara en trevlig lösning.